Ja, då lämnar vi insekterna för ett tag. Och då ska jag säga lite kort om FN:s program för hållbar konsumtion och produktion. Och sen ska jag nämna lite kort vad som händer på EU-nivå och i nordiska samarbetet. Och sen kommer jag fokusera på det svenska arbetet med avfallsförebyggande program och ett uppdrag som Naturvårdsverket nyligen har redovisat, uppdrag från regeringen om att ge förslag på hur vi kan göra åtgärder för mer hållbar konsumtion, bland annat. För 2 år sedan så hade FN ett stort möte, Rio plus 20. Och då fattade man beslut om ett nytt program för hållbar konsumtion och produktion. Det heter 10YFP, jag vet inte riktigt. Det är ett 10-årigt program, det är väl därför det heter 10. Och i det säger man då tydligt att höginkomstländerna måste ta täten i en global utveckling. Och några nödvändiga förändringar är att bryta kopplingen mellan ekonomisk tillväxt och negativ miljöpåverkan. Igår presenterades rapporten New Climate Economy. Det är en rapport som FN:s generalsekreterare har beställt som underlag för ett toppmöte med världens mest inflytelserika regeringschefer. Och vad jag har förstått av den rapporten så visar den på hur man kan minska klimatpåverkan och samtidigt ha en tillväxt i ekonomin. Så att det finns nog att bygga på, även om det här är ett område man skulle behöva utveckla mera, hur minskad miljöpåverkan och ekonomisk tillväxt egentligen hänger ihop och om de går att förena med varandra. Vidare så vi ska öka resurseffektiviteten, minska resursutarmningen, minska avfallsmängderna. Ja, vad avfallsmängder har att göra med hållbar konsumtion ska jag strax återkomma till. Och vi ska minska spridningen av farliga ämnen. Inom det här programmet så finns det några särskilda program som är internationell samverkan, och ett som handlar om konsumentinformation, och där är Kemikalieinspektionen med och jobbar på det tillsammans med myndigheter i andra länder. Ett som handlar om hållbar offentlig upphandling, där är Miljöstyrningsrådet, eller det finns kanske inte längre, det mesta av Miljöstyrningsrådet uppgick i Konkurrensverket, men de är med i det sammanhanget. Så det finns en medverkan här från andra myndigheter i det internationella arbetet. Om vi sen tittar på vad som händer mera i Norden, så Nordiska ministerrådet har en massa olika arbetsgrupper som jobbar med miljöfrågor. Bland annat har man en arbetsgrupp för avfallsminimering, man har en arbetsgrupp för hållbar konsumtion och produktion. Dessutom har sedan drygt ett år så har man börjat något som heter statsministerinitiativet för grön tillväxt. Och då gav de nordiska regeringarna lite extra pengar till arbetet för att ta fram underlag för hur vi kan öka återvinningen av bland annat textilier och plaster. Och det här pågår nu, arbetet. Det är en massa forskare som jobbar med det, men ja, den bilden visar exempel på någon rapport som har kommit, men jag hoppas att vi får se mer och kan använda det resultatet mera.
inom EU så har EU-kommissionen tagit fram en färdplan för resurseffektivitet och som också alla medlemsländernas regeringar har ställt sig bakom. Och där pratar man om både energifrågor och avfallsfrågor och annat som ska göra Europa mer resurseffektivt. För att förtydliga det här lite så har kommissionen också tagit fram ett handlingsprogram för cirkulär ekonomi. Och vad står cirkulär ekonomi för då? Lite svårt att uttolka kanske, men mycket handlar om kretsloppssamhället som vi kallade det på 90-talet. Att vi ska öka återvinning, återanvändning av saker. Och sen har man också lagt in i det här programmet hur man den sociala dimensionen, hur det här kan bidra till sysselsättning till exempel. I Sverige så har vi tagit fram ett avfallsförebyggande program som jag strax ska berätta mer om. Vi har från Naturvårdsverket lämnat förslag till nya etappmål i miljömålssystemet. Eva berättade att det finns 24 etappmål nu. Vi har gett förslag på några till. Jag ska säga några ord om ett regeringsuppdrag vi hade om hållbar konsumtion och något som heter Hallå konsument som är en ny upplysningstjänst som Konsumentverket håller på att bygga upp. Jag kanske också ska nämna då den fördjupade utvärderingen av miljömålen. Eftersom du sa det, lovade det att jag skulle säga något om det. Naturvårdsverket gör tillsammans med en massa andra myndigheter i landet var fjärde år har det varit hittills en fördjupad utvärdering av miljömålen. Alltså hur går det? Närmar vi oss målen och varför närmar vi oss dem inte? Vad är det för problem? Och i den senaste fördjupade utvärderingen som vi lämnade för 2 år sedan till regeringen, där konstaterar vi bland annat att konsumtionsfrågorna är något som man måste jobba vidare med för att vi ska nå miljömålen. Och den fördjupade utvärdering som vi håller på att jobba med nu som ska lämnas till regeringen nästa år, där har vi hållbar konsumtion som ett av 3 fokusområden. Och där vi ska försöka beskriva för regeringen vad arbetet för hållbar konsumtion kan bidra med för att vi ska nå miljömålen och vad som ytterligare behöver göras då för att inom konsumtionsområdet för att det verkligen ska bli fart på det. Men om vi tar avfallet då, så är det så här, forskare som vi har anlitat har visat att om vi inte gör någonting så kan avfallsmängderna trefaldigas till 2050. Och vad har det med konsumtion att göra? Jo, avfallet är en spegelbild kan man säga av konsumtionen. För att alla materiella ting som vi konsumerar, antingen så blir det avfall när vi har konsumerat färdigt, när vi slänger kläderna eller möblerna eller vad det nu är för något vi har konsumerat. Eller och så blir det avfall i produktionsprocessen. Så att ju mer koppar vi konsumerar, desto mer gruvavfall blir det vid koppargruvorna till exempel. Så att ska vi minska avfallsmängderna så måste vi ändra konsumtionsmönstren. Det finns ingen annan väg. Ett annat problem som hör ihop med det här är också att det finns väldigt många kemiska ämnen i samhället inbyggt i produkter. Många av dem är bra på många olika sätt, men det finns ju en del som är riktigt läbbiga och de måste vi undvika på något sätt.
Man brukar prata om avfallstrappan. Och det är... Alltså egentligen borde den där pilen gå åt andra hållet. För att i första hand så ska vi försöka förebygga avfall. Vi ska se till att det inte blir något avfall. Och blir det något avfall så ska vi ändå se, går det inte att återanvända det här? Eller fixa lite mer, sy på lappar på byxorna så att de går att återanvända. Typ. Och funkar inte det så ska vi se om man kan materialåtervinna det. Alltså kan vi göra nytt papper av pappersförpackningarna? Kan vi göra ny plåt av burkarna vi slänger? Och går det inte att göra något nytt av det så kanske man kan bränna det och ta vara på energin. Och i allra, allra sista fall så ska vi deponera och lägga på soptipp. Och varför är det en trappa då? Jo, därför att vi använder resurserna mer effektivt ju högre upp vi är i trappan. Så det är en, kan man säga, ett mått på resurseffektiviteten, hur långt upp vi är i trappan. Och idag så finns det en rätt så bra styrmedel för att vi ska undvika deponering av avfall. Det finns en del styrmedel för att vi ska materialåtervinna, i alla fall förpackningar som exempel. Men det finns nästan inga styrmedel egentligen, varken ekonomiska styrmedel eller juridiska styrmedel för att vi ska återanvända eller förebygga avfall. Och det är något som vi då har tagit upp i det avfallsförebyggande programmet. Det här är som vad förebyggande av avfall innebär. Det är att minska mängden avfall men också minska mängden av farliga ämnen i avfallet. Och för knappt ett år sedan så fastställde Naturvårdsverket ett nationellt avfallsförebyggande program. Det här är för övrigt något som alla EU-länder åtminstone skulle ha gjort före sista december förra året. De flesta har gjort det också. I vårat program, det svenska programmet, så fokuserade vi på fyra avfallsströmmar. Mat, textilier, bygg- och rivningsavfall och elektronik. Och när det gäller mat och bygg- och rivningsavfall så ser vi att om man ser totalt så har vi mycket att vinna om man bara tittar på utsläppen av växthusgaser genom att minska avfallen av mat och bygg- och rivningsavfall. Tar man textil och elektronik så ser vi att om man fortfarande bara tittar på växthusgasutsläppen så har vi väldigt mycket att vinna per kilo textil. Den totala mängden textil i avfall är ju inte så jättestor kanske om man jämför med annat, men tittar man på per kilo textil så är det, står den för mycket växthusgaser. Så att därför fokuserade vi på dem. Och vi har gett en massa åtgärdsförslag i det här programmet. Och de här åtgärdsförslagen är väldigt mycket diskuterade och avstämda med olika aktörer i samhället. Bara som exempel. Istället för att bara ha en återvinningscentral så är det nu många kommuner som bygger upp kretsloppsparker där man alltså även kan lämna ifrån sig sånt som är användningsbart av någon annan, återanvändning, second hand. Vi säger också att man bör stimulera ökad second hand handel. Man bör på något sätt stimulera att vi lånar, hyr och byter saker istället för att köpa nytt. Och att vi också reparerar istället för att köpa nytt. Bland annat så började vi titta på hur man skulle kunna utforma ett repavdrag.
man gör ROT och RUT. Man skulle kunna ha ett repavdrag också där man får avdrag för reparationstjänster. Får väl se om det blir någon ny regering som nappar på utreda det vidare. Andra frågor handlar om att inte bygga in farliga ämnen i nya hus och minska mängden farliga ämnen i textilier, leksaker och elektronik. Man kanske ska säga, i ett sånt här sammanhang kanske man säger det att elektronik som vi pekar ut som ett viktigt område att förebygga avfall och att förändra konsumtionsmönstren, att det har ju också bidrar ju också mycket till att vi kan minska påverkan på miljön. Ni som tittar på den här webbsändningen till exempel behövde ju inte åka hit och orsaka utsläpp från trafiken. Ja, ett exempel här då på vad matavfallet, vad vi kan vinna på att minska matavfallet. Om vi minskar matavfallet med bara 20% så skulle vi minska utsläppen av växthusgaser med 500 000 ton per år. Det motsvarar ungefär 1% av de utsläppen som vi redovisar som svenska utsläpp. Fast de här skulle ju kanske inte, utsläppsminskningen skulle kanske inte vara i Sverige. Det beror ju på var man har odlat maten så att säga. Som man inte behöver köpa in och sen slänga. Det skulle ge en samhällsvinst på 10 miljarder per år. Inte minst för hushållen som det slängs väldigt mycket mat i hushållen. Ungefär nästan 1 miljon ton per år. Och det där kostar oss ju, för vi köper ju in mat som vi sen slänger bara för att vi slarviga med att inte ta vara på matresterna, låter saker stå i kylskåpet tills det möglar och inte litar på lukt och smak utan mer på datummärkningen. Men, säger en del, men vi tar ju hand om nästan allt matavfall och rötar och gör biogas av det. Ja, men det är ju bra. Men det ger faktiskt bara en tiondel så mycket i resursåtervinning än om vi skulle ha låtit bli att överhuvudtaget alstra det där avfallet. Därför så lämnade vi ett förslag till regeringen om ett etappmål. Det gjorde vi, ja det var vid nyår här, att matavfallet ska till 2020 minska med minst 20% jämfört med 2010. Sen var vi tvungna att utesluta primärproduktionen, jordbruket och fisket därför att vi hade så dåligt sifferunderlag där. Men för resten av livsmedelskedjan så ser vi att det skulle vara rimligt faktiskt då minska med 20%. Nu har inte regeringen tagit ställning till det här förslaget ännu, men kan vi väl hoppas att någon regering, vad det nu kan bli för någon, gör snart. Det var det om avfall. Det kanske finns några frågor kring det här med avfall och avfallsförebyggande innan jag går vidare till hållbar konsumtion. Jag har en och sen är det fler som har andra. Lite grann när ni har jobbat med det här, har ni vilka aktörer? Alltså jag menar, visserligen ligger en hel del på konsumenten, alltså mig själv. Men jag misstänker ju att det finns lite aktörer i det här sammanhanget. Och hur har ni pratat med dem? Vi har, när det gäller hela det avfallsförebyggande programmet, så har vi haft... Vi har haft en massa olika seminarier och workshops där vi har bjudit in olika aktörsgrupper. Och vi har särskilt upparbetat samarbete inom matavfallsområdet
en grupp som har funnits i flera år som heter Samma, samverkan för minskat matavfall. Vi har ett par grupper där vi ett par nätverk där vi diskuterar mycket textilfrågor. Vi har haft särskilda möten med kommunföreträdare och Avfall Sverige. Vi har träffat byggbranschen och en massa olika branscher. Så. Lovar man att man ska göra någonting? Ja, faktiskt. Man lovar en hel del, eller åtminstone säger man att man ska försöka. Låter jättebra det där med att man tänker att man ska minska avfallet. Men nu är det ju så att det finns ju den här biogasanläggningar, finns väl i både Skellefteå och i Boden. Mm. Och härifrån Umeå så fraktas ju matavfallet dit, beroende på upphandlingssituationen. Jag vet inte om ni har tänkt lite till på de här ställena där man inte har större samhällen som Umeå till exempel, utan det är glesbygd. Om du åker runt i till exempel i Robertsfors kommun, så står det de här bruna tunnorna med liksom 5 kilometers mellanrum. Va? Och jag kan känna att det där är ju otroligt störande, förmodligen för de som bor där. De tycker att de här som sysslar med miljö måste ju vara idioter. Och jag sysslar med miljö. Så jag tycker det där är väldigt svårt att förklara och försvara. Så jag slutar både att försvara det, men jag försöker förklara det. Men har ni några tankar kring hur man liksom kan... För det där är ju en vad ska jag säga, en symbolfråga. Om man ska få människor liksom miljömedvetna, så blir ju det här som att bita sig själv i svansen. Hur tänker ni om det där? Ja, om vi tänker det matavfall som ändå uppstår. Och det kommer det ju göra, för att skal och potatisskal och köttben och sånt där vill vi kanske ändå inte äta upp. Så är det klart att det är mycket lättare att i tätbebyggda områden få någon ekonomi och man säger resurseffektivitet i det också. Så jag tycker att man får göra bedömningen på lokal nivå. Om det är väldigt glest så är det sannolikt bättre att kompostera det avfallet lokalt. Så är det nog. Men då får man uppmuntra det. Okej. Sen tänkte jag säga, det här etappmålet var ju inte med när jag pratade. Och det är ju för att det inte tagit beslut om. Nej. Men tanken är att vi ska ta in etappmålen i miljömålsarbetet vart efter de kommer. Och då får man ju fundera på hur kan vi göra på lokal och regional nivå. Ja. Varsågod. Men det är en väldigt bra fråga, tycker jag, som man måste fortsätta ha med sig. I förrgår så presenterade vi till regeringen ett uppdrag som vi hade. Det var... Vi hade ganska kort tid på oss och vi samarbetade med enligt uppdraget också skulle vi samarbeta med ett 20-tal andra myndigheter, och vi skulle lämna förslag på åtgärder för hållbar konsumtion som regeringen sen kan ta hand om. Många av förslagen är sådana att vi föreslår fortsatta utredningar eller direkta uppdrag till myndigheter. Vi har ett förslag som inte står med där, är att miljömålsberedningen, den här parlamentariska utredningen, ska ta fram en strategi för hållbar konsumtion där man även ska titta på styrmedel för att få en mer hållbar konsumtion. Och vi skriver även att skattesystemet är någonting som man bör titta på. Annars har vi styrmedel som kan öka produkters livslängd. Jag pratade om repavdraget där, det kanske mera för att det handlar väl också om produkters livslängd. Innovationstävlingar för hållbar konsumtion, miljörating av pensionsfonder. De flesta av oss vet väl inte riktigt vad det är för fonder vi sparar våra pengar i och hur mycket oljebolag vi stödjer genom våra pensionspengar. Bättre kunskap om farliga ämnen i skolan.
där vi säger att man skulle jobba vidare på det som Håll Sverige rent har, det program de har med många skolor, och få in även den här frågan. Bonus malus för personbilar, det har ju även en del partier pratat om i valdebatten nu, alltså att man sänker skatten för miljövänliga bilar och lika mycket höjer den för de som inte är så miljövänliga. Skatt på flygresor, det är också en gammal fråga. Den förra Göran Persson-regeringen fattade nog faktiskt beslut om en skatt, men den drogs tillbaka sen av den här regeringen som har suttit i 8 år. Information om mikroproduktion av el, egna solceller på villataket och sådär. Många, inklusive jag, tycker att det verkar så krångligt med alla regler och alla sladdar och sådär som ska dras, så att där skulle nog behövas mer information. Så det föreslår vi att Energimyndigheten får ett uppdrag att jobba med det. Energieffektiviseringsavdrag skulle man kunna tänka sig också som ROT- och RUT-liknande avdrag. Slutligen då så skulle jag bara nämna att Konsumentverket har fått i uppdrag att ta fram en konsumentupplysningstjänst. Det kommer att vara både på webb och telefon. Och det kommer ju naturligtvis vara många konsumtionsfrågor när alla inte är kopplade till hållbar konsumtion. Men vi är flera myndigheter, Naturvårdsverket, Kemikalieinspektionen, Livsmedelsverket och några till som ska stödja dem i att ta fram information som är kopplad just till hållbar konsumtion. Och med det tror jag att jag slutar där, och så kommer vi till textilierna om